tid. Jag har ju tyckt att den där trängseln ut förorterna, att den var liksom jobbig. Men det var ju ingenting jämfört med det här. Så här måste jag jobba ännu snabbare än vad jag gjorde i förorterna. Betydligt snabbare. Eller inte snabbare, skulle jag säga, effektivare. Jag har inte tid för något skit. Jag har inte tid för något... Nej. Jag hade inte tid för skit. Och skit fick jag. Nu har bilen ätit upp ett kall.